Filmar du? Ja, filmar du. Jag förstod inte det. Nej. Då är vi inte från början då. Sending you an MMS. Sending you an MMS. Ja, Danny och Eriks tolkning på Sending you an MMS. MMS. Framsätet har vi Johnny Jetlag. Johnny Jetlag, asshole. Ass wax. We're going to Stockholm.